Finns det någon som någon gång har bett bönen i slutet av psalm 139? Där det står att utransaka mig Gud och känn mitt hjärta. Pröva mig och känn mina tankar. Se till om jag är på en olycksväg och led mig på den eviga vägen. Eller som en översättning skriver, om jag är på en väg som leder bort från dig. Om du någon gång har bett den bönen eller känner att den där bönen skulle jag kunna be eller vill be, då är predikan för dig. Men du som inte vill att Gud ska pröva dig, rena dig från synder och sår, du kan stänga av nu. Du kan börja tänka på annat. Det är helt okej. Vi ska prata, jag tänkte att vi skulle ta lite om tacksamhet idag. I sista tiden så står det att vi ska vara otacksamma, eller det ska finnas en hel del som kommer vara otacksamma. I andra Timoteusbrevet 3 och 2. Andra Timoteusbrevet 3 och 2 så står det. Och detta är inte bara, detta är liksom inte bara folk utanför kyrkan, utan detta är i församlingen också. Människorna kommer att älska sig själva och vara penningkära, skrytsamma, stolta, hånfulla. Detta är alltså i de sista dagarna. Olydiga mot sina föräldrar, otacksamma, ljudlösa, kärlekslösa, oförsonliga, skvallraktiga, ohärskade, råa, fientliga mot det goda, falska, egensinniga och högmodiga. Ja. Hur mycket av detta påverkar oss? Kan vi bara säga att ja, men det där är andra? Eller hur mycket påverkar detta oss? Hur mycket påverkar detta dig och mig? Det här är ju faktiskt saker som vi behöver omvända oss från. Är vi modiga så att vi låter Gud granska oss? All right? Då kan vi gå till själva huvudtexten idag, som är från Lukas 17. Då har vi en händelse. Lukas 17, från vers 11. Så står det så här, att på sin färd till Jerusalem så tog Jesus vägen genom Samarien och Galileen. Han var på väg in i en by. När han var på väg in i en by kom 10 spetälska män emot honom. De stannade på avstånd och ropade: Jesus, mästare, förbarma dig över oss. Jesus, mästare, förbarma dig över oss. Och han fick se dem, sa han: gå och visa er för prästerna. Och medan de var på väg dit blev de rena. Och när en av dem såg att han hade blivit botad vände han tillbaka och prisade Gud med hög röst och föll ner för Jesu fötter och tackade honom. Och han var samarit. Jesus frågade honom: blev inte alla 10 rena? Var är de 9? Har verkligen ingen vänt tillbaka för att prisa Gud utom den här främlingen? Och han sa till honom: stig upp och gå, din tro har frälst dig. Vem hade du varit? Vem hade du varit av de 10? Hade du varit den 10:e? Eller hade du varit en av de 9? Rent statistiskt, om vi, låt säga, vi skulle vara 50 personer här inne, så skulle ju 5 bara ha vänt om för att tacka. För att tacka Jesus. Hade det varit du? Jag är inte helt tunna på att det hade varit jag. Jag hoppas ju det. Vad har vi då? Jesus, han är på väg till Jerusalem.
för den sista påsken. Han har liksom satt sin destination Jerusalem. Det tar lite tag innan han är där och det händer lite saker innan han kommer dit, men han är liksom på väg dit. Han har varit uppe i norr i Galileen och behövde då gå söderut. Jerusalem ligger lite söderut. Och då gick han troligtvis längs gränsen mellan Samarien och Galileen ner mot Jordandalen. Och så var han på väg in i en by. Vilket område det var, om det var en samarisk by eller en by i Galileen, en judisk by, det är tydligen irrelevant. Men det kom 10 spetälska emot honom. Spetälska var ett samlingsnamn för dem med hudsjukdomar. Om vi läser i lagen i Gamla testamentet från 3 Moseboken 13, 45-46 så står det: den som är angripen av spetälska ska gå med sönderrivna kläder. Han ska ha sitt hår ovårdat och skyla sitt skägg och ropa: oren! Oren! Vad det? Så länge han är angripen av spetälska ska han vara oren. Han är oren och ska bo avskilt. Han ska ha sin bostad utanför lägret. Alltså detta var ju inte bara för att vara elak mot dem som var annorlunda. Utan detta var ju för att skydda så att det som kunde smitta inte skulle spridas till alla. Så det var ju liksom ingen, det här var ingen, jo, det var ingen taskig grundtanke i detta. Men de här, när de ska bo avskilt och liksom, de blir ju utanför, det blir ju liksom, hamnar lite utanför samhället så. Och de uppehöll sig antagligen precis utanför byn och kommer emot Jesus när han är på väg in i byn. Och de stannar på avstånd, för att det var det de skulle stanna på avstånd. Och de stannar på avstånd så att de får ropa: Jesus mästare, förbarma dig över oss. De visste vad han hette. De visste att men det där är Jesus. De måste ha hört om honom. De visste att han hade auktoritet, de kallar han mästare. De ser någonting liksom, det här är inte vilken snubbe som helst. Utan det här, vi har hört om honom, det här är Jesus. Och de hoppas att han ska förmedla dem nåd, de hoppas att han ska kunna göra så att de blir botade, så att de blir rena, så att de får tillbaka sitt liv på sätt och vis. Får komma tillbaka, sin värdighet tillbaka. Och vad gör Jesus? Ropar han tillbaka: jag helar er! Nej, vad stod det? Då han fick se dem så sa han. Han ropade inte. Jag tror att Jesus, han stannade inte. När de stannade på avstånd och ropade, så tror inte jag Jesus stannade. Utan Jesus kom närmare. Så att han inte behövde ropa när han såg dem. Han kom nära, han såg dem. Men sen, han tar ingen deg och kletar på dem. Eller säger till dem liksom någonting. Eller ber på något sätt. Nej. Han säger bara till dem att gå och visa er för prästerna. I den stunden är de alltså inte helade. När man hade blivit botad från sin spetälska så skulle man gå och visa sig för prästerna. För då prästerna som avgjorde om man var ren eller oren. Så skulle det till ett offer också. Så det var liksom inte, ja, är du frisk och visar dig för Timo? Alltså, ja. Nej, men i lagen så var man fri från spetälskan. Det var prästerna som var de som avgjorde, men du är ren eller du är inte ren.
Och det fanns liksom olika kriterier hur de skulle se om spetälskan, om de var botade från spetälskan eller inte. Så det var liksom, det var helt rätt att göra det, och Jesus liksom, ja men, gör så. Men de gick alltså därifrån ohelade. Och de gick i lydnad allihopa. De lydde. De var på väg till prästerna. Och på vägen i sin lydnad så blev de helade. Men bara en vände tillbaka när han såg att, men vänta nu, jag är helad. Den en av dem vänder tillbaka. Och de andra, de gjorde ju visserligen som Jesus hade sagt. Men de gjorde inte som Jesus förväntade. Det verkar ju av Jesu liksom respons. Men var det bara, var är de andra nio? Var det bara en? De andra, de var snabba med att ta hand om den välsignelse de hade fått. De var mindre snabba att visa tacksamhet till givaren. Samariten då. För det står ju så, och han var samarit. Ja men hallå. Han var samarit, den som vänder om. Alltså judarna på den tiden, samariterna, det var inte de man tittade på för att se ett bra exempel. Alla människor kan vara exempel. Kan man inte vara ett bra exempel så kan man vara ett dåligt exempel. Men samariterna, det var inte de som var bra exempel. Och här är det ju en samarit som är ett bra exempel. Hur visar man tacksamhet? Hur visar man tacksamhet? Fundera några sekunder, hur visar man tacksamhet? Man säger tack. Man kan visa glädje gentemot givaren. Man tar hand om det man fått och värdesätter det man fått. Det är väl ett sätt att visa tacksamhet, va? Man värdesätter det man har fått. Också om man tar hand om och man förvaltar det man har fått och man använder det man har fått. Det är också ett sätt att visa tacksamhet. Alltså det är bara att ta ett ytligt exempel. Om jag har fått en tröja av någon. Att säga tack, ja men det är jättebra att säga tack. Att visa glädje mot den man har fått av, det är också jättebra. Att liksom värdesätta. Och att jag fick den av dig. Wow, alltså fint. Och hänger man sedan in den i garderoben och aldrig använder den. Då visar man kanske inte heller, men använder man den, det är också ett sätt att visa tacksamhet, eller hur? Hur är en otacksam person? Nu får ni tänka på vilken otacksam person ni är, den otacksammaste ni känner. Hur är den? Ja, men en otacksam person säger ju inte tack. De visar ingen glädje mot givaren, mot den som har gett. Och en otacksam person förstår inte värdet i det den har fått. Jag kan inte alls förstå att, om det är en fysisk gåva, kan inte alls förstå att amen, här är någon som har jobbat och liksom lagt pengar eller vad det nu än är och liksom verkligen gjort det här. Man värdesätter inte det. Och en otacksam person tar inte hand om gåvan. Och en otacksam person förstår inte eller ser inte allt den har fått utan tittar på det den inte har fått. Är du en tacksam person? Eller är du en otacksam person? Nu är det ingen annan som ska svara på det utan bara du själv. Frågan är hur ärligt vi vågar titta på oss själva. Gentemot människor, men framförallt
gentemot Gud? Är du en tacksam person eller en otacksam person? Psalm 100. Så står det: höj jubel till Herren, alla länder. Tjäna Herren med glädje. Kom i hans ansikte med jubelrop. Besinna att Herren är Gud. Han har gjort oss och inte vi själva. Vi är hans folk och får i hans jord. Gå in i hans portar med tacksägelse. I hans gårdar med lov. Tacka honom, lova hans namn. Till Herren är god. Hans nåd varar i evighet. Hans trofasthet från släkte till släkte. När vi nalkas Gud kommer vi inför Gud med tacksägelse. Eller kommer vi ofta med klagan och begäran? Och, eller kommer vi inför Gud med tacksägelse? Är vi tacksamma personer gentemot vår Gud eller är vi otacksamma? Säger vi tack? Visar vi glädje gentemot Gud? Värdesätter vi allting vi har fått? Frälsningen, värdesätter vi den? Värdesätter vi att vi får andas här idag? Värdesätter vi de gåvor som han har gett oss? Värdesätter vi? Och använder vi, förvaltar vi det han har gett oss? Använder vi våra gåvor? Förvaltar vi församlingen? Så kanske någon säger, men vem är du att säga att vi ska vara tacksamma? Alltså, vem är jag? Att i alla livets förhållande ska vi tacka Gud. Jag menar, du har ju en familj att älska. Du har tre härliga barn, en bra man, hus, du är frisk. Så vem är då du att säga att vi ska vara tacksamma alltid? Jag står väldigt ödmjuk inför det. Och jag vet att det bara är Guds nåd. Och en och en halv månad innan vi skulle gifta oss så var det nära att jag förlorade min man, min blivande man. Och då också de 300 bara barnen som jag har. I en hel olycka som min man var med om. Sådana upplevelser gör att man får perspektiv. Och det gör en ödmjuk. Men ni vet, det spelar ingen roll om man har mycket eller om man har lite att ha tacksamhet. Om man inte kan vara tacksam när man har lite så kommer man inte heller vara tacksam när man har mycket. Och när man har lite, bara fokusera på det man inte har. Och längtar efter det man inte har. Och det är det liksom, det jag inte har som blir blickfången. När jag då får mycket, då kommer det fortfarande vara så att jag fokuserar på det jag inte har. Så det spelar ingen roll hur mycket eller lite man har. Inför Gud har vi mängder att vara tacksamma för. Inför Gud är vi alla rika. När vi har fått frälsning, när vi har fått nåd, när vi får leva. Tacksamhet, det kommer inte automatiskt. Berättelsen om 10 spetälska visar ju också på det. Det kommer inte bara automatiskt. Det är någonting vi behöver lära oss. I psalmerna så står det jättemycket, och sången vi sjöng innan som är hämtad under kollekten, som är hämtad mycket från psalmerna, så står det ju: lova Herren min själ. Det står uppmaningar både liksom till sig själv och till folket i allmänhet, men lova Herren, prisa Herren. Hela tiden uppmaningar att göra det, för det är inget som bara kommer automatiskt. Så är vi automatiskt supertacksamma människor och ger Gud ära för allting. Utan vi behöver ständigt uppmaningar till oss själva, till varandra. Lova Herren. Att vi behöver påminna oss om allting han har gett oss, allting han har gjort för oss. När man läser psalmerna så
Så varför ska vi prisa Gud för vad? I första hand så handlar det, när jag läser dem i alla fall, så tycker jag att det handlar om att vi prisar Gud för vem han är. Att han är god, att han är barmhärtig, att han är kärleksfull, att han är allt det där. I andra hand så handlar det om allting han har gjort och allting han gör. För frälsningen. Men jag tycker att det står ganska lite om att vi prisar Gud för saker. Jag tycker inte jag läser det så mycket i psalmerna. Men ibland så tror jag att vi kan fokusera mer på det. Att tacka Gud för saker. Och mindre för vem Gud är. Och vad han har gjort. Psalmerna lägger ett väldigt fokus på det. Inte bara på vad vi har, allt det materialistiska som vi lätt blir så fångade av. I första Thessalonikerbrevet 5:16 så står det att 16-18, var alltid glada, be oavbrutet och tacka Gud under alla livets förhållande. Detta är Guds vilja med er i Kristus Jesus. Det är enkelt att vara i opposition. Det är enkelt att klaga. Det är svårare att vara med Mose. Mose, från början när Gud kallade honom, han hade minsann klagat. Jag kan inte det, jag kan inte det. Till sist blev Gud arg. Man vill inte att Gud blir arg. Men när de tågade ut ur Egypten, när de befann sig i öknen, då var det inte längre Mose som klagade, utan då var det alla andra. Då var det Israels folk som klagade. De klagade till Mose, men egentligen klagade de på Gud. Jag tänkte bara att jag skulle visa er en av mina förebilder. Martin ska få lägga upp en bild. Det här, det är faktiskt jag. Det här är jag och min farfar. För 12 år sedan, min farfar Ivar Fredriksson, skulle han levt på jorden idag, så hade han skulle bli 100 år i år. Han var alltid glad och positiv. Det här leendet hade han ofta. När man mötte honom så var han alltid glad. Han var positiv, han var tacksam. Han klagade aldrig. Jag kan inte minnas att jag har hört honom klaga. Han kunde ibland berätta att allting inte var så bra, men jag hörde inte honom klaga. Han hade ett ordspråk. Jag ska visa en bonad som antingen han eller farmor har gjort. Det här var hans ordspråk. Jag vet inte om ni ser det, men här står: gläds åt vad du har, sörj ej det du saknar. Och det här var någonting som han levde efter. Kan du hänga henne? Nej, gör det. Lägger vi en rastning. Det var någonting som han levde efter verkligen. Och när jag tänkte så, ja, han hade ju det faktiskt ganska bra ändå. Jag menar, han fann ju sin drömflicka Elin. De fick 4 barn. De var inte rika, men de hade allting de behövde. Och sen när jag tänkte vidare så kom jag på, ja, just det, fast han hörde ju väldigt dåligt. Alltså förr i tiden, när han var yngre, så det här motorsåg och hörselskydd, det var ingen kombination. Så att han skadade sin hörsel och hade 2 hörapparater, och han hörde inte så jättebra, och i folksamlingen så blev det väldigt jobbigt för honom. Han hörde inte så mycket liksom. Ja,
Han var ju med ändå så, och blev det för jobbigt så kunde han ju stänga av istället. Men tänk vad skönt. När det blir liksom för jobbigt och för många som pratar eller skriker eller vad det är, jag stänger av. Men jag hörde honom aldrig klaga över det. Aldrig någonsin har hört honom klaga över det. Sen kom jag att tänka på att just det, han var ju ganska stor när han föddes. Så i födseln så skadade han högerarmen. Så han har aldrig kunnat lyfta högerarmen mer än här någonstans, tror jag. Så försökte han skriva med höger hand eller vänster hand i skolan, så var det någon som slog honom på fingrarna. Det blir ju lite så, det blir lite jobbigare med allting om man inte kan lyfta armen så mycket. Ja, du ska ta på dig någonting, eller ja, men allting du gör liksom, blir ju betydligt jobbigare. Jag hörde honom aldrig klaga på det. Aldrig någonsin. Och sen kom jag att tänka på att han var ju ganska krokryggig. Speciellt i slutet, hade han inte rullator så gick han ju så här. Han var verkligen liksom dubbelvikt i slutet, men det började ju långt tidigare. Och han blev väldigt anfådd när han gick. Också på grund av detta, men jag hörde honom aldrig klaga över det. Hur många av oss hade inte klagat på de här grejerna? Jag hörde aldrig farfar klaga över det. Och så när min farmor förlorade kampen mot cancern, så blev verkligen detta ordspråket aktuellt. Farfar levde 14 år utan sin Elin. Och även om det många gånger var tungt, så levde han verkligen efter det som han så många gånger citerade. Att gläds åt vad du har och sörj ej det du saknar. Han levde inte i gammal bitterhet eller besvikelse. Som vi alla på olika sätt möter. Eller hur? Som vi alla på olika sätt möter. Vi blir besvikna. Vi möter jobbiga situationer. Men han hade frid med Gud, och det märktes så påtagligt när han somnade in och blev befordrad. Att det var inte saker, gamla saker som höll honom kvar på olika sätt. För mig är han en väldig förebild. Och hur jag också vill vara och möta situationer och möta livet. Kan stänga ner den bilden nu. Det här är ju faktiskt en väldig kontrast till israeliterna som tågade ut ur Egypten. Och vad hände egentligen med den generationen som klagade och knotade och höll på? Vad hände egentligen med dem? De fick vara kvar i öknen. De missade vad Gud hade förberett för dem. De insåg aldrig allt, att de hade allt vad de behövde. De insåg inte det. De insåg inte att de var burna av Gud. Men de klagade och knotade och tyckte synd om sig själva och tittade på det de inte hade. Gud hade en väg genom öknen. Men deras inställning höll dem kvar i öknen. Tills hela den generationen hade dött. Är ni med på vad som hände? Alltså den här generationen, de hade sett Gud, de hade sett han göra under och tecken och mäktiga saker. De klagade istället på maten, de klagade på törsten, de klagade på Moses sätt att leda, de klagade på Moses sätt att inte leda. De klagade på massa saker. Och vad hände med dem?
Gud hade en väg genom öknen, men deras inställning gjorde att de fick stanna kvar i öknen. Jag vill inte stanna kvar i öknen när Gud har en väg genom öknen. Jag vill inte stanna kvar i slaveri när Gud har en väg ut ur slaveri, ut i frihet. Jag vill inte stanna kvar i slaveri och vara bunden av saker som har hänt förr i tiden. När jag inte behöver det. Jag vill likt Paulus jaga efter målet. I Filipperbrevet 3:12-14 så står det, så skriver Paulus så här, att inte som jag redan har gripit det eller redan har nått det målet, men jag jagar efter att gripa det, eftersom jag själv har blivit gripen av Kristus Jesus. Bröder, jag menar inte att jag redan gripit det, men ett gör jag: jag glömmer det som ligger bakom och sträcker mig mot det som ligger framför och jagar mot målet för att vinna segerpriset, Guds kallelse till himlen i Kristus Jesus. Såren och besvikelserna, förblindar de dig? Håller det kvar dig i öknen? Gör det dig till en otacksam människa som inte ser vad du faktiskt har fått? Jag har en, du ska få en självkontrollsfråga också. Så här kan du ställa en fråga till dig själv. Om jag har haft en riktigt pissig dag. Hoppas det är okej att säga så. Om du har haft en riktigt kass dag. Om du stött på motstånd. Om du misslyckats med saker, om någon har gjort något så du blivit sårad, om du har blivit sviken, eller om du har haft ont, om du har varit sjuk, om du har bråkat, om det har regnat hela dagen också. Om du har haft en sån riktig piss idag. När du kommer inför Gud på kvällen, har du då något att vara tacksam för? Kan du då prisa Gud? Gör du det? Vi behöver, som den tionde mannen, vända om till Jesus. Bokstavligt, vända om till Jesus och falla ner för honom och tacka honom. Tror ni att den tionde mannen fick ut mer? Wow, nu ramlar snöningen. Side effects. Ta det. Tror ni att den tionde mannen fick ut mer än de nio? Tror ni det hände mer i den tionde mannens inre än i de nio? De blir ju alla helade. Men tror ni det hände mer i den tionde mannen än de nio? Efter annat tack. Jesus säger till honom: stig upp och gå, din tro har frälst dig. Din tro har gjort någonting här inne som är djupare än bara ett helande. Om vi vågar låta ljuset lysa på oss. Om vi vågar låta Gud verkligen granska oss. Så tror jag vi har någonting att vända om. Ifrån och vända till Gud. Att visa honom tacksamhet på ett djupare sätt. För jag tror att många av er, precis som jag, känner att i många lägen har jag varit väldigt otacksam inför Gud. För det första har jag inte alltid sagt tack.
grannar har inte alltid visat glädje inför honom, utan det kan vara lite vilket humör jag är på. När vi kommer och sjunger lovsång, det kan ha varit lite vilket humör jag är på den dagen, om jag vill sjunga lovsång till Gud eller inte. Eller hur mycket av mitt hjärta jag vill ge. Och ibland så tror jag att också vi har inte värdesatt det som Gud ger oss. Vi har inte förstått och sett värdet i frälsningen, i nåden, i kärleken. Vi har inte alltid tagit vara på det han har gett oss, förvaltat det han har gett oss. Tagit vara på de gåvorna han har gett oss och använt dem. Och vi har inte alltid fokuserat bara på det som vi faktiskt har i Gud, utan så ofta har vi tittat på det vi inte har. Så jag tror att vi har någonting att vända om från Gud. Och jag tycker att vi bara ska avsluta med en bön tillsammans. Där vi ber till Gud. Och vänder om ifrån vår otacksamhet. Herre, du som är en levande Gud. Du som är den som har skapat himmel och jord. Du som är den som har skapat oss. Du som har utvalt oss. Och du som har sänt din son för att dö för våra synder. Herre, vi vill komma inför dig just nu. Och vi vill be om din förlåtelse för vår otacksamhet. Vi vill be om din förlåtelse för att vi inte har tagit det du har gett, det du är på allvar, utan att vi har fokuserat på fel saker, att vi har klagat. Herre, vi vill be om förlåtelse för det, och vi ber att du ska rena oss. Vi ber att du ska påminna oss att det är du som har gjort allting, att vi har allting på grund av dig. Jag ber att du ska ge oss ett rätt perspektiv i saker och ting, och jag ber att du hjälper oss att vara de som bygger upp istället för de som bryter ner. Var de som hjälper varandra, uppmuntrar varandra, de som bygger upp församlingen istället för att klaga och bryta ner den här. Jag ber om din nåd. Herre, vi vill tacka dig för djupet av våra hjärtan, för att vi finns till. För att du är god, för att din nåd varar i evighet. I Jesu namn. Allt folket sa.